Med ett trygghetslarm har du möjlighet att kalla på hjälp vid oförutsedda situationer. Till trygghetslarmet har du ett armband eller ett halsband med en larmknapp. Om något skulle hända och du behöver hjälp trycker du på larmknappen. En signal går då direkt till larmcentralen som är bemannad dygnet runt. Du kan prata med larmcentralens personal via trygghetslarmets inbyggda högtalare. Larmets mikrofon är stark nog att fånga upp din röst, även när du inte befinner dig alldeles intill larmet. Kärtekniker Johanna, hej Elsa. Kan vi hjälpa dig med något? Jag ska kontakta personal så kommer de så fort de kan. Hej då. För att få trygghetslarm installerat krävs att du överlämnar nycklar till din bostad så att hemvården kan komma in om du larmar. Det är inte en sjuksköterska eller en läkare som kommer hem till dig utan den vanliga hemvårdspersonalen. Vill du veta mer om trygghetslarm och hur det fungerar? Eller vill du ansöka om det så kontaktar du Helsingborgs kontaktcenter.